Tack så mycket Robin och tack alla ni som sitter där ute och tittar. Jag tänkte faktiskt börja med att ge er en liten eloge. Jag vet att det här är ganska svåra och tunga ämnen, särskilt om man inte har särskilt mycket teknisk kompetens. Men jag tycker det är bra att ni har tagit er tid att faktiskt sätta er in i de här frågorna. Vi på Internetstiftelsen vill att så många som möjligt ska kunna bli kunniga och medvetna internetanvändare. Det här är ett jättebra sätt att bli det, att faktiskt förkovra sig i de här ämnena. Vi vet att det är många äldre där ute, många pensionärer som tittar, och tyvärr så ser vi ju i våra undersökningar att det är just pensionärer som ofta är i skottgluggen för de här bedragarna och som behöver extra mycket hjälp att komma igång. Så extra mycket eloge till er som sitter här idag och tar del av det här. Nu ska jag prata om någonting som tyvärr många tycker är väldigt, väldigt tråkigt och väldigt, väldigt jobbigt, nämligen lösenord. Och lösenord, det är ju nyckeln till allting vi gör på nätet egentligen. Vi behöver lösenord för att komma in på vår mail, vi behöver lösenord för att komma in på vår Facebook, på alla möjliga tjänster vi använder där ute, till exempel om man inte har BankID som inloggning, som vi hörde alldeles nyss. Och Kristoffer från BankID pratade lite grann om vikten av starka lösenord. Jag kommer prata lite mer nu om hur man kan tänka när man ska skapa riktigt bra lösenord. Och det viktigaste tycker jag när vi pratar om det här, det är att vi ska fundera lite på vad vi ska undvika. Vad är den lågt hängande frukten för att skapa bättre lösenord och därmed få bättre säkerhet? Den här bilden har jag valt lite som en sorts ironisk illustration, för vi vet ju att många har svårt att komma ihåg lösenord och man skriver ner dem någonstans, och det är ju inte en dålig lösning. Ibland så hör man att man ska absolut inte skriva ner lösenord. Det tycker jag är fel. Man får skriva ner lösenord. Det viktiga är då att man håller den här nedskrivna pappret, eller vad man nu använder någonting, säkert. Om man tittar på amerikanska filmer så hittar de ofta lösenordet till inloggningen i en dator genom att vända på en bok på skrivbordet eller någonting. Det är ju inte ett bra ställe att skriva ner ett hemligt lösenord. Men så länge man håller lösenorden säkra hemma, då kan man absolut skriva ner dem i en anteckningsbok eller någonting och sen lägga dem i en låda. För så länge de är hemma så är det ju faktiskt bara du och familjen som har tillgång till dem ändå. Men mer om det om en liten stund. När det gäller lösenord så ska vi alltså börja i rätt ände. Vi ska se till att göra oss så säkra som möjligt med så enkla åtgärder som möjligt. Och den absolut enklaste åtgärden som vi alla kan göra, det är att inte välja ett vanligt lösenord. Och vad menar jag då med vanligt lösenord? Jo, när vi tittar på lösenordsläckor som ju faktiskt sker då och då, där stora databaser läcker ut med många lösenord på en gång från många olika användare, då kan det se ut så här. Det här är de topp 10 vanligaste lösenorden som folk har valt. Och då ser ni själv, en del av er kommer säkert att känna igen er här, att ni har valt 1, 2, 3, 4, 5, 6 eller I love you eller 1, 1, 1, 1, 1, 1. Och vet ni vad, jag klandrar er inte. Det är enormt många lösenord som man behöver ha till alla tjänster där ute. Och vill man göra det enkelt för sig, ja, då väljer man något som är väldigt, väldigt lätt att skriva på tangentbordet. Till exempel QWERTY som ni ser där också. Första radens bokstäver på tangentbordet. Nackdelen med de här lösenorden är ju då förstås att de här lösenorden är väldigt, väldigt enkla för en hackare att gissa. Det här är lösenord som de här automatiserade programmen som försöker gissa folks lösenord, de börjar i den här ändan, för de vet att det här är vanliga lösenord som folk väljer. Så välj inte någonting som är lätt att skriva på tangentbordet och tro att du är smart. Välj inte 098765 baklänges heller. Och inga andra bokstäver som sitter ihop på tangentbordet. För det här, hackarna har redan tänkt på det här. De vet om att människor väljer de här lösenorden. Det är det första. Välj inte ett vanligt lösenord. Och när det gäller vanligt lösenord så ska man heller inte heller göra det här misstaget. Väldigt många, vet vi också i läckta lösenord, väljer personliga detaljer till sina lösenord. Till exempel namnen på barnen. Kanske ett födelsedatum på sig själv eller sin partner eller ett barn, husdjur, platser eller favoritfilmer, favoritmusik. De här namnen och de här platserna och så vidare, det är också väldigt, väldigt lätt för hackare att börja söka efter i lösenordsdatabaser och hitta ganska enkelt. Jag har gjort en lista på några lösenord som jag skulle kunna ha använt mig av om jag inte tänkte på det här. Malin 1981, det är min lilla syster och hennes födelseår. Jättedålig idé. Christer Gotland, det är min pappa och var han bor någonstans. Jättedålig idé. Leo Max, namnet på mina barn. Inte alls bra. Pixel Pixel, namnet på min katt. Inte bra. Adolf Fredrik, namnet på min skola. Inte heller bra. Lätt för någon att gissa om de känner mig. Ja, han kanske har valt namnet på sin katt eller sin skola. Inte alls bra. Och Galveston, Texas, var där jag gifte mig. Inte heller bra. Så undvik personliga detaljer
Undvik 1, 2, 3, 4, 5, 6 och den typen av enkla lösenord. Det var steg 1. Steg 2 är då att välja ett långt lösenord. Och varför ska man då välja ett långt lösenord? Varför kan man inte bara ha 4 tecken eller 6 tecken? Ibland när ni har skapat ett lösenord på en sajt så har ni säkert försökt med ett kort lösenord och märkt att sajten kräver att ni skapar ett långt lösenord istället. Varför då, tänker ni? Jo, det är faktiskt en rent matematisk funktion. När man ska knäcka lösenord, alltså när en hackare ska försöka hitta ert lösenord, då använder man ett program som helt enkelt listar ut lösenordet matematiskt. Och ju längre lösenorden är, desto flera möjliga kombinationer finns det. Ni har säkert hört någon gång att det finns miljontals kombinationer av registreringsnummer på bilar. I Sverige så hade vi länge 3 bokstäver och sen 3 siffror. På nya bilar nu så har de fått slut på kombinationer, så nu är det plötsligt 3 bokstäver, 2 siffror och en bokstav igen till exempel. Och det här är lite samma grej. Det finns helt enkelt inte oändligt med kombinationer när det gäller just 6 tecken. Och det är faktiskt så att ju längre ett lösenord är, desto svårare är det att knäcka. Här hittar jag en lista på hur lång tid det skulle kunna ta för en riktigt snabb dator att knäcka lösenord. Och så är det 6 tecken, det tar bara 30 sekunder för en dator att räkna ut alla möjliga kombinationer av 6 tecken. Redan med 7 tecken så tar det 30 minuter för datorn att räkna ut det här. Och för varje tecken vi lägger till på alla positioner så blir det exponentiellt mycket jobbigare för datorn att räkna ut. Och då ser ni att vid 12 tecken, ja då är det 37 millennier just nu då det skulle ta för en dator att räkna ut alla möjliga kombinationer. Som ni vet så blir ju alla datorer snabbare och snabbare och snabbare hela tiden. Den utvecklingen går ju rasande fort. Det betyder att om just nu så kanske det tar 37 millennier att räkna ut ett lösenord som är 12 tecken. Men om bara 5 år så kommer jag säkert stå här och säga att ni måste ha ett lösenord som minst 14 tecken eller 16 tecken istället. För så fort går datorutvecklingen. Men det här är alltså anledningen till att man behöver skapa ett långt lösenord. Varför då så himla långt? Varför 12 eller 20 tecken? Jo, som vi har varit lite inne på tidigare här så finns det alltså lösenordsläckor. Och det går ut på att när du skapar ett konto på en stor tjänst, kanske på Facebook eller på Sony eller på någon annan tjänst som har väldigt många användare, då blir de databaserna attraktiva för hackare att ta del av. Om man kan få ta del av miljontals användare, deras lösenord och deras namn och kanske kortuppgifter på en gång, då är det väldigt attraktivt att försöka hacka och ta ut hela den databasen. Och det som händer då är att ditt lösenord kommer på vift. Det kan man kolla på den här sajten med det extremt komplicerade namnet Have I Been Pwned. Det man kan kolla på den här sajten det är att se om ens e-postadress figurerar i någon av de här lösenordsdatabasläckorna som finns. Så som det går till då det är att de flesta sajter de lagrar inte ditt lösenord i klartext utan de lagrar det i en krypterad form. Så att det är inte så att när man har läckt att man automatiskt har fått sitt lösenord hackat. Utan sen börjar hackarna då utifrån de här krypterade lösenorden att försöka hitta de riktiga lösenorden via en metod som kallas för brute force. Och vad är då brute force? Jo, det är någonting som går till ungefär så här. Det handlar alltså att man försöker matematiskt att via ordlistor bearbeta lösenord för lösenord för lösenord och bara gissa lösenorden. Man utgår alltså inte från personliga detaljer och vet att man gissar inte på skolan eller makens namn eller så, utan man bara använder ordlistor och går igenom alltihopa. Och här är en liten video som jag hittar på hur sånt här skript kan se ut som hackare använder sig av. Det här är ett skript som någon har skrivit för att knäcka Instagram-lösenord. Och då ser ni att den försöker gissa här med just 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 och så vidare. Och när de träffar rätt, då plingar det till och så vet de att de har hittat lösenordet. Och det här är anledningen då till att man behöver ha 12 eller fler tecken i sitt lösenord. Så hur ser då ett perfekt lösenord ut? Jo, det visade Kristoffer och jag har faktiskt också suttit och gjort ett litet perfekt lösenord här. Långt, jobbigt, stora tecken, alltså stora bokstäver, små bokstäver, siffror, skiljetecken om vartannat. Men det kan ju inte en människa komma ihåg det här lösenordet eller nästan ens skriva in det även om man har det nedskrivet. Så, hur kommer vi runt det här till synes omöjliga problemet att vi ska ha minst 12 tecken? De ska vara jobbiga att lista ut. De ska inte innehålla någonting som vi kan ha personligen och göra lätt att komma ihåg. Till vår räddning har vi den här boken. Har man inte den här boken hemma så kan man använda internet. Det finns ordlistor även på internet. Det här är alltså Svenska Akademins ordlista. Och det finns ju fruktansvärt många ord i det svenska språket. Och då kan man istället för att tänka lösenord tänka lösenfras. För det är så att om du tar 4 stycken slumpmässigt utvalda ord ur den Svenska Akademins ordlista och kombinerar dem, då gör du en lösenfras. Och om du gör det, då kan det finnas
nästan vad som känns i alla fall som oändligt många kombinationer. Och det blir nästan omöjligt att bakvägen försöka lista ut de här lösenorden. Här hittade jag själv på lite snabbt bara tre stycken exempel. Mask, glas, hyper, fälla. Kattens badboll gillar burkar. Dags, britt, polisen, tugga. Mycket, mycket lättare att komma ihåg. Men tänk på att inte nu välja personliga detaljer, utan tänk på att använda verkligen slumpmässiga ord. Men det är ju naturligtvis mycket, mycket lättare att memorera en sån här fras än vad det är att memorera den där omöjliga strängen med konstiga tecken. Och i princip lika säkert, för det blir så pass många kombinationer. Och här kan man ju också ganska lätt komma långt över 12 tecken. Och som ni såg så la ju varje tecken vi la till i lösenordsfrasen gör det väldigt mycket svårare att knäcka lösenordet. Det var nummer 2, använd ett långt lösenord. Nummer 3 är den svåraste och jobbigaste av alla, och det är återanvänd inte lösenord. Ni får inte ha samma lösenord på mer än en plats. Och jag vet att ni hatar mig när jag säger det, för att det är ju så jobbigt att behöva skapa nya lösenord hela tiden. Tack och lov finns ju BankID som gör att vi slipper ha lösenord på många olika tjänster. Och det blir vanligare och vanligare att man kan använda andra tjänster för att logga in. Ni kanske till exempel har märkt att man på många tjänster nu för tiden kan logga in med hjälp av Facebook. Då behöver man ju bara komma ihåg Facebook-lösenordet, så kommer man in på andra sajter också. Har man en iPhone så kan man numera ofta logga in med hjälp av Apple. Samma sak där, du slipper komma ihåg ett lösenord till. Men när ni ska skapa lösenord, återanvänd inte lösenord. Varför det då? Jo, om ert lösenord kommer på drift, då är det ju inte bara till den tjänsten er hackaren plötsligt kan logga in. Har ni återanvänt lösenordet, då kan de plötsligt logga in på alla andra sajter och tjänster där ni också använt samma lösenord. Helt gratis så att säga. Så återanvänd inte lösenord. Och det här betyder ju ganska snart att man kanske har hundratals lösenord till olika tjänster där ute. Man ska shoppa så ska man ha ett lösenord. Man ska göra någonting på en sociala mediesajt så ska man ha ett lösenord och så vidare. Hur ska det här gå till? Ska man skriva ner alla lösenord? Ja, det kan man göra. Man kan skriva ner dem på papper. Eller om man vill ha en modernare lösning, ska se om jag får klicka också. Så kan man använda något som heter lösenordshanterare. Och en lösenordshanterare, det är helt enkelt ett program som låter dig skriva ner lösenorden och alla tjänsterna i ett litet fönster. Och sen sparar de dem i krypterad form på din dator. Och det är till och med så klurigt att de här lösenordshanterarna finns numera synkade mellan till exempel en telefon och datorn och en padda. Så du kan ha samma på alla utan att behöva flytta filer mellan dem. Och de är väldigt krypterade, så det räcker alltså bara komma ihåg ett lösenord i fortsättningen, nämligen lösenordet till lösenordshanteraren. Och genom att lagra de här komplicerade lösenorden i den här lösenordshanteraren, då kan du öka säkerheten rejält utan att ditt liv blir särskilt mycket svårare. Och jag ska tipsa om några specifika lösenordshanterare, men det finns väldigt många att välja mellan. En del kostar pengar, men en del är också helt gratis. Och den första här, Bitwarden, det är en open source, alltså öppen källkod som kan granskas av alla. Och den är gratis att använda. Och det ser ut ungefär så här i din webbläsare. För har man då till exempel Google Chrome så kan man installera ett litet webbläsartillägg till Bitwarden. Som gör att när du ska logga in på en sajt, då kan du bara klicka på den här lilla ikonen för Bitwarden och så loggar den in åt dig. Den kommer alltså ihåg lösenordet åt dig och loggar in åt dig dessutom. Och det här kan du göra i mobilen och du kan göra det i alla olika webbläsare du använder. Och det är också så att när du ska skapa ett lösenord, då kan Bitwarden i det här fallet då hjälpa dig att skapa ett väldigt långt och komplicerat lösenord. Du behöver inte ens hitta på lösenordet själv. Och sen behöver du aldrig komma ihåg det igen, för det gör ju lösenordshanteraren åt dig. Jättepraktiskt. Så här gör jag på alla tjänster. Om jag ska skapa ett nytt konto någonstans så fyller jag i min e-postadress. Och sen så trycker jag på den här lilla knappen i min webbläsare så hittar den på ett jättejobbigt lösenord. Och så fylls det i och sen behöver jag aldrig tänka på det igen. För nästa gång jag ska logga in, då trycker jag bara på Bitwarden-ikonen och så loggar den in åt mig. Så tre enkla råd, tre lågt hängande frukter här. Om ni gör de här tre sakerna, då kommer ni ha höjt er säkerhet rejält utan att livet blev särskilt mycket jobbigare för er. Det är alltså, välj inte ett vanligt lösenord. Välj inte 1, 2, 3, 4, 5, 6. Välj inte namnet på barnet eller katten eller så vidare. Välj ett långt lösenord. Välj minst 12 tecken, men välj gärna en lösenfras istället som ni skapar av slumpmässiga ord istället för de här jättekluriga. Och återanvänd aldrig, aldrig lösenord. Och framför allt, om ni ska göra en enda sak idag för att höja er säkerhet, se till att inte återanvända lösenordet som ni har på er mail. Många använder Gmail. Se till att ha ett unikt lösenord till er mail. Och inte heller till Facebook, Instagram, de här stora tjänsterna som är väldigt, väldigt vanliga att många blir angripna på. För de är ju lite som nycklar till er digitala identitet.
om ni tappar bort lösenordet till er mail och en hackare kommer åt det, då kan ju plötsligt den hackaren logga in på er mail, skicka mail från er och dessutom göra lösenordsåterställning på en massa andra tjänster. För mailen är ju så att säga nyckeln till nästan alla tjänster där ute. På samma sätt är det faktiskt med Facebook. Om ni blir av med ert Facebook-konto, då kan den här hackaren kan logga in på ert konto och skicka meddelanden som ser ut att komma från er. Det är så här de gör för att komma åt andra personer i ert nätverk. Så att om ditt konto på Facebook blir hackat, då kan det plötsligt vara ditt konto som används för att lura dina vänner och släktingar på pengar. Det här händer mig då och då. Jag får ett meddelande på Facebook från någon som jag är kompis med på Facebook. Kanske en släkting som säger, hej, jag sitter fast på centralen och behöver 500 kronor, kan du skicka det? Och det är nästan alltid ett bedrägeriförsök just för att det här Facebook-kontot har blivit hackat. En del av er har säkert råkat ut för liknande. Så om jag får verkligen trycka på en sak ni ska göra idag, så är det att om ni vet mer nu efter det här jag har sagt att ni har lite osäkra lösenord på till exempel mailen och Facebook, byt dem till säkra lösenord redan idag. Det kan ni göra för att säkra upp er redan nu så här på en gång. Så kan ni fundera på det andra jag sa senare med lösenordshanterare och lösenfraser. Byt Facebook och mail om ni känner att ni inte har säkra lösenord där. En bonusgrej, det är någonting som kallas för tvåstegsverifiering. Och det här blir allt vanligare att tjänster låter en slå på en det som kallas för two-factor authentication på engelska, förkortas 2FA, eller på svenska tvåstegsverifiering. Vad är då tvåstegsverifiering? Jo, det är att du behöver en faktor till utöver lösenordet för att logga in. Så du börjar med att skriva in ett lösenord, men du kommer inte in bara för att du skrivit in lösenord, utan sen skickas kanske ytterligare en kod, ofta via sms till exempel, så får du 6 eller 8 siffror som du sen ska skriva in också. Det kallas för det andra faktorn, det är alltså en tvåstegsautentisering. Det kan vara siffror till sms, det kan vara en kod i mail, eller det kan vara liknande bank-ID att du ska starta ett särskilt program för att logga in med en utöver lösenordet. På de tjänster som du är extra noga med och de här tjänsterna som föreslår för dig ibland att du ska aktivera tvåstegs autentisering, då skulle jag säga gör det. Det tar lite tid, det är lite pilligt, men det är det bästa sättet att höja sin säkerhet. Det betyder att även om ditt lösenord på något sätt kommer på drift, om det blir hackat eller om du tappar det på något sätt, så kommer hackaren ändå inte in, för de måste använda det andra steget för att komma in också. Det är alltså mycket, mycket säkrare. Så gör det om du har chansen. Det var allt som jag tänkte tynga ner er med idag. Och jag vet att det här är tråkigt och jobbigt, men det är ju ack så viktigt för att säkra din digitala identitet. Och det är väldigt skönt att känna sig trygg, att veta att hackare kommer inte att kunna komma åt mitt konto. Så tack för mig. Tack Måns. Vi fick faktiskt en fråga i chatten som jag tycker var väldigt bra. Men jag tänkte att jag skulle kolla om du är sugen på att svara på. Och det är, de här lösenordshanterarna är ju toppen för att komma ihåg lösenorden, som du sa. Då har man ett bra lösenord som skyddar många fler. Men hur vet man att man kan lita på de här företagen som liksom har lösenordshanterarna? Det är ju faktiskt en jättebra fråga. En lösenordshanterare ska ju inte skicka dina lösenord någonstans. Mm. Den ska lagra lösenorden i en fil på din dator. Och hur vet man det om man inte är datorkunnig? Mm. Nej, det gör man inte. Då måste man nog lyssna på rekommendationer. Nu tog jag upp 3 stycken i den här presentationen som jag själv kan gå i god för och som vi kan säga att de här är seriösa, de här fungerar. Men annars är det väl det. Kolla runt. Ta inte första bästa, utan ta någon som du litar på. De flesta har någon som vi känner som vi kan säga, du, jag tänkte skaffa en lösenordsidentifierare eller en lösenordshanterare. Vilken ska jag välja? Mm. Så ta en rekommendation. Ta någon av de här 3 som jag har i min presentation, eller ta en rekommendation från någon du litar på. Ja, men toppen. För det känns som att som du säger, det är väl ett bra steg att börja skydda sig lite grann genom Absolut att skaffa är det en sån. Det. Och det är enda sättet egentligen att börja göra det här med att du inte ska återanvända lösenord. Det är ju helt omänskligt att hålla fler 100 lösenord i huvudet, även om man gör dem enkla. Ja, men för vi pratade lite innan om det här. Korten på bordet, liksom, har du perfekta lösenord rakt igenom? Jag hoppas det. Det jag gör är att jag bland annat ganska ofta kollar på den här sidan jag tipsade om, Have I Been Pwned. Och då kan jag ju se om min e-postadress har blivit utsatt för ett hack någonstans. Mm. Och då går jag direkt in och byter det lösenordet om jag upptäcker att jag har blivit hackad. Och sen så använder jag en lösenordshanterare. Och med lösenordshanterare så är det faktiskt inte ens komplicerat att skapa svåra, komplicerade lösenord och sen slippa komma ihåg dem. Så att ja, jag har nog väldigt bra lösenord på alla tjänster. Hoppas jag. Ja. Det är lätt att man har glömt någon. Jag har ändå varit på internet i många, många år. Men jag tror faktiskt det. Väldigt, det är häftigt. Du har varit på internet mycket, mycket längre än jag har verkligen. En sista fråga då, liksom.
Om man börjar idag, om man skaffar en lösenordshanterare idag, behöver man backa bandet och liksom göra om alla lösenord? Eller hur ska man tänka där? Nej, det tycker jag kanske är lite övermäktigt att tänka på en gång. Man behöver inte göra om allt på en gång. Som jag sa, tycker jag, om man ska börja någonstans, börja med mejlen och Facebook. Och är man mycket på Instagram, då kan väl det vara nummer tre. Ta de här stora, stora tjänsterna. Byt dem, lägg in dem i lösenordshanteraren och sen bli liksom lite vän med lösenordshanteraren och lära sig långsamt att använda den. Sen kan man i takt med att man känner för det byta ut lösenord till de andra tjänsterna. Om man känner sig lite otrygg någonstans eller om man vet med sig att jag har faktiskt återanvänt det här lösenordet på den här resesajten och den här shoppen och så. Då kan man gå in och så kan man välja byta lösenord. Så kan man i lösenordshanteraren säga gör ett nytt lösenord. Så kan man bara glömma det sen. Just. Så sover man bättre också. Ja, skönt. Men det var bara, okay, sista grejen nu då. Du sa mail och du sa sociala medier. Ja. Är det något mer som kommer sen på den listan över prioriteringar som du på rak arm? Eller är det? Ja, men det är klart att ställen där man har lagt in där man lagt in kortuppgifter, om man har konton på stora e-handelssajter, då är det kanske nästa steg för en hackare. Det de ofta vill åt är ju pengar i någon mån. Just det. Så att jag säger mail och sociala medier, det är för att där kan du stjäla min identitet. Just det. Men det är klart, har jag lagt in min kortuppgift på någon av de stora e-handelssajterna och där har ett svagt lösenord, då finns ju risken att en hackare går in där och handlar saker på mitt kort. Just det. Så det får väl vara nästa steg då, om man känner att man har klarat av de två första. Ja. Men absolut, mail först. Gud vad bra. Tack så jättemycket. Tack ska ni ha.